På webbkursservern kan jag även hantera min databas. Jag har ju fått en databas skapad åt mig. Så för att hantera databasen på webbkursservern så startar vi en webbläsare och surfar till webbkurs i HVSE snedstreck POP Admin. Jag skulle även kunna ha tryckt på knappen hur gör man. Och väl där finns en länk till POP myadmin Jag loggar in med samma uppgifter som jag har sedan tidigare. Samma uppgifter som jag loggade in på resten av skolan med. Och trycker på körknappen. Ute till vänster så ser vi en lista på alla databaser som jag har tillgång till. Eh, vi har en eh, databas som inte innehåller några tabeller nu. Inga tabeller funna. Och i den här så vill jag nu skapa mig en tabell som jag kallar för Medlemmar som ska ha tre stycken kolumner. Jag trycker på kör. Och jag har nu fått mig en tabell. Jag kan då fylla i namn på de olika kolumnerna och så vidare här. Så på det sättet så kan jag då skapa mig och hantera olika tabeller på databaskursen. Krångligare är inte det.